Ja, tjena och passa, sen är det One Genomak. Välkomna ska just du där tillbaka till en helt ny video här på kanalen. Och idag som ni ser framför på skärmen så är det en ny CSGO-video. Men idag har jag en gäst med mig och det är Jasse. Ni kan kika in hennes kanal, finns länge vi skriver till det. Så super in på henne, så ge lite kärlek till henne. Men idag är jag förtjänst lite CSGO, så vill ni se mer sådana videos med Jasse, så dra en tumme upp videon. Vill ni se att du ska köra lite Fortnite, så dra en tumme upp den här videon. Och glöm inte bort att följa alla andra på alla hans kanaler. Finns också länkar i beskrivningen till det. Så nu kör vi, let's go. Hur lång tid tar ett CS-game igen? Alltså, vi har kört helt game. Nej, alltså typ... Deathmatch. Ja, men typ. All right. Det går ganska fort. Jag kan köra så. Men vi kör en sån. Ja. Så får jag värma upp lite. Getting my soon. Guys, are you ready for this? Åh gud, att jag typ börjar spegla. Allt är bara, asså, Nej, lägg av. Sån är inte jag. Nej. Visst är inte jag tjejig. Nej, du är grabbig. Jag är väldigt otjejig faktiskt. Du är grabbig. Då kör vi... Dust. Men du ska köra en sån här deathmatch. Ja. Dust det var det jag gjorde sist, va? Ja. Här, lycka till. Nu går jag. Hej då. Men nej, nej, gå inte. Shit. Gå inte. Nej, hämta en stol. Oh my god, börjar vi nu direkt? Hallå, hör man mig jättemycket nu? Förlåt om jag skriker, jag ber om ursäkt i förväg. Jag är skitnervös, det här är min första, mitt första Twitch, vad kallas det för? Min första stream. Okej, kan man, så. Oj nej, nu kan jag röra på någonting. Oj, jag dog direkt. Kan jag byta vapen eller? Ska jag fixa vapen åt dig? Ja, fixa. Och chilla, nu dör man snabbt där. Ja men vad fan Linus? Okej, vi måste döda från håll. Okej, hur byter jag vapen? Okej, här. Just det, där, ett, två. Nej men nu kommer jag dö igen. 4-2, så, nu har du rätt vapen. Nej, det såg jag. Dog han? Nej, han är kvar, nej han dog, han dog. Yes! Nej! Okej, men vänta. Jag dukar bara skit, vet du vad jag kan. Ja, där nere va? Eller? Inte längst ner. Där. Med pilar. Där. Med pilar. Okej, skitsamma. Vi skjuter i det just nu. Vi skjuter i det. Ja, då. Nej! Nej! Yes! Yes! Vad säger du? Jag säger asbra. Ah, fuck. Det där var fan sjukt då. Du fick 2 HS där. Förlåt om jag svär, förlåt om jag svär. Alltså du får svära. Yes. Ah! Yes! Yes! Alltså jag är så fucking bra. Oh my god! Spray control, ja du är fan, alltså du är bra. Hur många kan ta det? Oh! Yes! Oh, en till där då. Nej! Fuck! Ja, oh, fan, jag gillar inte när det står så där dominerar. Alltså, nej. Jag blir fett triggered. Ja. Ingen ska fucking dominera Lyljus! Yes! Okej, vänta, får jag bara bli klar med det här gamet? Jag kan inte bara lämna. Yes! Jag svär att jag är klart det här. Nej! Det är 4 minuter bara. Det var det som jag säger. Nej men alltså jag kan inte gå ur gamet nu. Nej. Det är fan oskönt, så gör man inte. Nej. Yes! Du... Ah! Jag kommer dö! Bra! Yes! Oh, vad gött det är alltså! Du är med här på topplistan här, kolla. Gött snack i det fitt fan. Man ska inte få hybris alltså. Det är då det går åt helvete direkt. HS! Nice! Hoppa ner till vänster här nu. Vänster. Här. Mitten nu. Där. Yes! Alltså jag är så jävla bra, hörni! Oh my god. Nu! Nej! Fuck no! Bakom dig. Där, fan. Vick HS ändå! Fan vad kung. Skönt att spå huvudet. Vad är det nu? Yes, nej han dog. Det var inte jag. Yes!
Du skulle... Oh, bra! Vänster nu. Fick han. Ja, här. Vänster här. Där. Bra. Nej! Fan, nej! 5, 4, 3 Svar. 2, 1 Nej! GG. All right. Och nu kör vi in med CS fakta här. Kan inte jag få köra till? Vill du köra till? Ett till. Du ska ju dra. Jag kör ett till, grabbar. Hallå, var jag fan där? Var är viktig? Ja, du fick ju mer kills än deaths. Vad tyckte tittarna? Vilka fråga? Vad tyckte ni? ASMR. Nej, jag ska. ASMR. Jävlar. Nej. Ja, hallå. Okej, vänta en sekund. Jag sitter i ett game. Jag ber Linus komma ner. Linus! Fuck, nu dog jag. Hörrni, fan sorry. Nu blev jag lite ofokuserad här. Yes! Jag bara, nu blev jag lite ofokuserad där, men nu är jag tillbaka i gamet, hörrni. Jag är så inne i den här skiten. Yes! Bam. Jag måste sluta bli glad. Det är då jag dör hela tiden. It's raining money! Tjena, Jasse. Vem är det som pratar? Fan, vad psykos. Åh, oh, fan. Bara står och väntar på varandra. Nej, nej! Det är inte okej, alltså. Det är inte okej att bli knivad. Oh shit, vad fan var det? Det var någonting som pajade. Oh shit, vad är de gör? De bara fuckar ur. Yes! Vad fan gör de, alltså? Shit, hör ni? Hur går det? Går det bra, eller? Sådär. Det funkar. Nej, vad är det här för skit? Jävla käftvapen. Alltså, vad fan gör de? Vad gör de? Nej! Alltså, åh, jag kommer snea. Nu får jag skärpa mig, känner jag. Driver han? Varför hoppar han förbi mig? Jag vet. Yes. Yo. Mm. Gick det bra? Hon är här, ja, hon är här. Nice. Tack. Okej. Det går. Nej. Nej. Bara för det. Nej, men lägg av, inte samma kille igen. Det är inte kul. Ta den då. Oj! Yes! Tre HS! Många? Tre HS! Shit. Det är sjukt bra det faktiskt. Nu är de arga. Nej, fan. Men Jasse! Oof! Du är fan kul. Katte! Fan. Jag borde fan få en donation snart. Nej, jag skojar. Det är fula att hon skojar. Jag är helt allvarlig. Nej. Du har ju fått en donation nu. Ja. Hur mycket är det? Det är 20 spänn. Oh, men gud vad snällt. Det är liksom, han ska tjäna oss. Okej, han dominerar mig. Aha.
Dominerar du mig? Nej, det tar slut. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, vad fick du nu då? Shit, jag måste gå. Nu var du riktigt i sämre, men du fick mycket till. Okej, okay, peace out, det var allt för mig. Ha det bra. Hurra. DM mig om ni vill att jag ska börja twitcha. Alltså. Ha det bra, så.